Vi öppnar stop motion genom att trycka på symbolen, plustecknet, för att starta ett nytt projekt. Då öppnar sig kameran. Vi ställer in kameran på knappen som ser ut som reglar till höger. I manuellt läge kan vi välja auto, auto lock, program och manuellt. Och vi väljer P, program. Vitt ljus innehåller alla färger och vi ställer in belysningen i rummet med hjälp av AW, Auto White Balance, för att få rätt belysning. Knappen till höger är exponeringen. Är bilden för ljus kan man mörka ner en bild. Knappen till höger om den är skärpan, fokus. Dra i regeln för att ställa in skärpa eller tryck på bilden. Tryck på kugghjulsymbolen och välj hastighetsmätaren. Vi ställer in bilder per sekund. Välj 10 bilder. Då behöver du ta 10 bilder för att ha gjort en sekund film. Välj den när du är klar. Nu tar vi första bilden. Regeln till vänster är onion skin eller spökbild. Vi kan se bilden som vi ska ta. Och vi kan se föregående bild. Och mitt emellan kan man se både och. Både bilden vi ska ta och bilden vi har tagit. Då ser man hur lite eller hur mycket man har flyttat. Och ju mindre du flyttar, ju snyggare film får du. Tryck play för att se hur det ser ut. Sänk kameran och gör en närbild och ta flera bilder utan att röra bakgrunden. Välj sedan att markera en av bilderna som du ska kopiera genom att välja Select. Dra så att flera bilder blir blåmarkerade. Kopiera och klistra in. Paste, copy paste. Sänk kameran ytterligare och ta en extrem närbild. Det går att lägga till kameran mitt i filmen. Insert camera. Lägg till de scener du behöver. När du är klar trycker du till vänster bakstegsknappen. Markera din film och välj exportera movie. Save video och öppna appen iMovie. Tryck på plusset för att starta ett nytt projekt. Välj film, markera ditt klipp och välj skapa film längst ner. Klippet hamnar på tidslinjen. Välj flera klipp från video, tryck plus. Dra i reglerna om du vill ha en del av klippet. Lägg till en stillbild från bilder. Tryck plusset för att lägga bilden på tidslinjen. Det kommer automatiskt bli en Ken Burns-effekt på bilden. Aktivera eller avaktivera effekten. Du kan lägga en bild i bilden. Istället för att trycka plus trycker du på de tre prickarna extra menyn och väljer bild i bild. Du kan forma om den på placering och i storlek. Tryck på mikrofonen till vänster för att spela in ett eget ljud. Vad tomt det är. Ja, jag går en sväng i alla fall. Spara. Välj att lägga till ljudeffekter. Till exempel fotsteg. Tryck på plusset. Då hamnar ljudet i tidslinjen. Håll kvar fingret på ljudet i tidslinjen så går det att ändra volym. Du kan också flytta dig sidled om du håller kvar länge. Eller att välja putsa på ett klipp. Välj toning och dra i den gula triangeln. Så tonar man upp eller ner ljudet. Välj hastighet och höj eller sänk hastigheten med hjälp av sköldpaddan eller haren.
Var är alla människor? Jag går väl en sväng och ser mig omkring i alla fall. Det går att ha tre ljudspår ovanför varandra. Så var noga med volymen på allas ljuden. Det går också att lägga till en musik via ljudspår. Och det finns 80 låtar att välja mellan. När du har lagt ner musiken via plustecknet, markera musiken och välj att göra den till en förgrundsmusik så att den går att flytta i sidled. Som bakgrundsmusik så ligger den och täcker hela filmen och går inte att flytta i sidled. Lägg text på din film. Du kan hålla för kameran och ta en svart ruta att lägga texten på eller ta en annan bild för texten. När det är dags att exportera sin film väljer du klar, spara video, väljer upplösning och sparar den på iPaden eller telefonen.